Genom konsten kan man empiriskt utforska olika fenomen. Jag tilltalas av enkelhet, låg teknologi och använder gärna återanvända material. Eftersom både vindkraften och solkraften byggs ut i snabb takt behöver vi utveckla ny teknik för att mellanlagra energi. Att generera vätgas med hjälp av överskottselektricitet förutspås bli en av lösningarna. Och redan idag finns stora batterisystem på marknaden. Problemet med dagens batteriteknologi är bland annat att den enorma efterfrågan på litium på sikt kommer att skapa nya miljöproblem. Man kan tillfälligt mellanlagra energi i svänghjul. Och inom fordonsindustrin så används ibland så kallade Kinetic Energy Recovery Systems. Friktionen är en utmaning och att ha stora svänghjul att sväva på ett magnetfält i vakuum är komplicerat och dyrt. I det här projektet så visualiserar jag med hjälp av en söndrig pressapanna och en tumburk hur man möjligtvis skulle kunna lösa det här friktionsproblemet på ett enkelt och billigt sätt. Jag fyllde centrum av burken med styrofoam och ytterkanterna med betong för att få ett lite högre tröghetsmoment. Tyvärr blev svänghjulet aningen för tungt och flöt med nöd och näppe. Axeln är fixerad i kannans lock och ett litet plaströr som är fastgjutet i botten av kannan. Om man ökar på rotationshastigheten eller svänghjulets radie så ökar rotationsenergin exponentiellt. En större massa ger förstås också en större rotationsenergi. Jag tänker på hur man genom biomimik har efterliknat hajskinn när man har gjort tävlingsdräkter för simmare. Kanske kunde man med en speciell utformning och ytstruktur på svänghjulet uppnå superkavitation vid höga rotationshastigheter. Den återstående värmefriktionen kunde tas tillvara direkt som spillvärme eller genom en värmeväxlare. I mitt projekt så startade jag svänghjulet med utväxlingen 1:1 från en skruvdragare. Så teoretiskt sett så borde jag komma upp i 2000 varv per minut. Jag insåg snabbt att axeln borde ha lagrats bättre och svänghjulet borde ha balanserats noggrannare. Och så borde jag haft en större volym vatten omkring svänghjulet. Som mest kom jag upp i en rotationstid på ungefär 1 minut. Jag testade också med en utväxling på 1-10 och borde teoretiskt då ha kommit upp i 20 000 varv per minut. Men det här utväxlingsförhållandet var allt för optimistiskt. Det slirar bara. I den här modellen så är svänghjulet den enda rörliga delen. Men jag antar att om man skulle göra en större konstruktion så skulle man behöva ha kul- eller rulllager uppe och ner till på axeln.
Ifall man har permanentmagneter i mantelytan på svänghjulet och elektromagneter omkring behållaren, så skulle konstruktionen fungera som en flytande elmotor. Genom att mata in ström så kunde man lagra rotationsenergi, och omvänt kunde man ta ut ström ur systemet.